Nu är det så här på Fed så jobbar de smartaste människorna i världen. De ligger så långt före kurvan att vi kan inte, liksom inte ens förstå hur långt före kurvan de ligger. Och du säger att de eh, reagerar och de reagerar baklänges. De reagerar efteråt. Um, nu ska jag. Jag, jag. jag tror att du har rätt. Alltså det är ju så här. Fed ligger alltid efter kurvan. Hej och välkommen till Antilope Hedge. Det är Carl Mikael Syding och X Mr Hedge. Vi ska prata om räntor, inflationssignaler, ehm, Ja. Lite marknadstankar kanske. Hur förra veckan och förra har gått. Och kanske återkoppla lite hur vi såg på marknaden senast. Vi spelar in fredag 26 februari. och Klockan är lite efter 17.30. Du har precis gjort de sista affärerna för Martin. Ja. Eh, guldet får ju slakt. Eh, räntan går ju upp som tusan. och eh, Det gillar inte, inte guld, men silver och andra metaller går ju som tåget. Men antilop får en liten, liten slakt på, på den fronten, tyvärr. Jag gick personligen eh, tungt in i, i, i uran och guld i förrgår. Det går ju sådär. Ja. Eh, det, vi pratade ju förut om att de här volymerna är väldigt låga här uppe på, på toppen. och Det utspelade sig ganska, ganska bra. och Det såg man, ju som jag sa, på tejpet att det är väldigt låga nivåer. Men nu så börjar det ändå kanske vända lite och få en liten rekyl upp för att sen fortsätta ner mer. Men vad, vad tror du? Jag tror jag eventuellt missade lite grann vad du sa där. Men, men jag tänker på två saker. Ett. Räntan sover aldrig och räntan ljuger aldrig. Exakt. Och egentligen, Varför räntor eh, går upp... Ha, finns ju, det finns egentligen två olika grejer. Antingen så är det att ”nominal growth” går upp. och Då har du alltså att ”real growth” plus infla, inflation går upp. Eller så går det bara upp på grund av inflation. Och det, det som är viktigt är varför den går upp. Alltså, eh, sen ni säger att, att, att räntan bara går upp spelar det ingen roll. Eh, om man refererar till aktiemarknaden då, eller, eller till bonds. Så det, det viktiga är alltså att förstå varför den går upp. Och I det här fallet så är det då, som jag tror... Om ifall man kollar på råvarupriser och, och andra smågrejer så är det på grund av inflation. Förut så har det inte alltid varit inflation. Om man kollar på alla råvarupriser så har ju de boomat. Alltså det är helt Otroligt. om eh, liksom En secondary eh, bull market. Eh, vilket gör att det är en helt annan place än vad det var förr i tiden. Misstänker du att du egentligen vill säga sekulär? kanske? Ja, Men, ja. Det är uppfattat. men eh, tillbaka egentligen till det här med varför eh, räntan ska vara högre när det är tillväxt eller inflation. För Det är inte helt självklart. Du har, du har obligationer. Nån ska köpa eller sälja de här obligationerna och så finns det en, då blir det en implicit ränta, en implicit avkastning som du får över tid när du köper de här. Varför spelar det egentligen någon roll om ekonomin växer eller inte för om, du, om det finns en efterfrågan på de här obligationerna eller inte? Och, och då måste vi också hålla så här marknadsränta och styrränta. De här är i normala fall helt och hållet oskilda, åtskilda. Du har dels centralbankerna, de kan bestämma korträntan, eller så har du marknaden där det finns kapitalplacerare som avgör om de vill ha aktier, fastigheter, guld eller till exempel obligationer. Och Då är den frågan om hur många lånare finns det och hur många utlånare finns det Och så kommer de komma överens om en marknadsränta. De kommer överens om den här marknadsränta beroende på hur, hur ivriga eller många de som vill låna och de som vill låna ut är relativt varandra. Um, men men sen har ju liksom centralbankerna gått in och kladdat till det här genom att göra någon slags så här yield curve control där de använder sin eh, oändliga finansiella makt till att köpa långa bonds på marknaden och därmed sänka räntan till någonting som de känner för oavsett vad ekonomin egentligen säger att efterfrågan och utbudet på de här lånen är. Um, så Egentligen har ju hela, hela, hela kopplingen mellan den riktiga ekonomin och räntenivån den, den är ju försvunnen. Så, så jag vet att liksom historiskt så är, det, så är det så att när det är hög tillväxt då blir det också högre räntor. Och det är det som är lite konstigt. Om man kollar på Fred Powell här i veckan, när han gick ut häromdagen så säger att han att han räknar med att det är en minst 5 GDP-prognoser det här året, vilket skulle vara den högsta nivån sedan 1970. Vilket är li lite märkligt med tanke på dagens räntenivåer eh, som bara ligger på... Vad var det tioåringen? Den stod i... 1,50? Eh, ja, uh, något sånt. Där. Den svingar väldigt snabbt nu här de senaste dagarna. 1,35 men... var extremt högt igår, ja, <laughs> men ja. det kan vara 1,50 nu. Men det, det är lite märkligt att Powell går ut och säger, säger de här orden. Att Han tror att GDP forecast kommer vara 5 för 2021 vilket är i mina viewer ganska sjukt med tanke på dagens omständigheter. Det finns ju fler detaljer som man kan ta upp här i omständigheterna. Till exempel att under den lilla korta recessionen där, 2008 så gick den personliga... Sparkvoten, jag tror att den var, slog upp i någonstans 8-9 procent eller någonting sånt. Uh, idag så kom sparkvoten för januari. Den var 20 procent. Det här är alltså nivåer som man i normala fall bara ser i riktigt dåliga tider. Riktigt liksom grova recessioner. Riktigt djupa recessioner. Uh, men här är vi då för att man delar ut gratispengar och de pengarnas... Ja, det är svårt att spendera dem när ekonomin är stängd. Så det finns mycket saker som är annorlunda och märkliga. Ja. Och, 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 återigen då, till, till räntan. Jag tror att um, värdet av räntenivån, räntans signaler, är nästan helt förfelat. Ja, jag skulle också... Det finns ju lite olika vyer på hur man kan se eh, räntan. Eh, den kortsi, kortsidan på hela då, den är oftast ankrad till 0 eh, Där Home Loan och alla andra big banks har sina eh, tagis. Medan eh, tioåringen är väl egentligen den som eh, styr allting. Och När den börjar eh, frika ut, så har den ganska stor påverkan på hela ekonomin. Eh, vilket gör att eh, det blir... Eh, en likviditetskrasch i, i bonds när den, när den går upp så mycket. Och Speciellt när ECB och Fed går ut i presskonferenser och är eh, väldigt alerta eh, hu, hur de går ut och pratar. Mm. Jag, jag, jag tar tillbaka lite grann- när jag säger att den inte har någon signal. Det är nästan tvärtom. Jag får nästan backa helt och hållet här. För det är så att De små rörelser som den gör är desto mer värda. För när Fed låter tioåringen glida upp från en till en 50. Trots att det egentligen är en historiskt sett oerhört låg ränta. Rörelsen på 50 punkter är så liten så att liksom förr i tiden så kunde det gå 50 punkter på en dag. Och sa, ja, det var lite anmärkningsvärt, men, men nu är ju 50 punkter... Det är ju som kan sänka USA i princip. Då, då betyder den rörelsen desto mer. Vad hände här egentligen som gjorde att Fed tillät tioåringen att gå från 1 till 1,50? Egentligen så är det inte vad de tillät. Det handlar ju alltid om, antingen så har du en growth och det är därför man måste höja. Ifall ekonomin går bättre så måste man höja räntan eller så höjs räntan på grund av in inflation. Och När råvarupriser och såna här grejer går upp så pass mycket... Säg att du har en produktionskedja eh, där du har till exempel aluminium där, som är en ganska stor, producent i, eller en stor vara i, i barnvagnar. Ifall den eh, råvaran går upp sig 100 och sen så har du materialkostnad på den här barnvagnen som är kanske 10 euro, som är baserad på den här aluminium... Och, och Ifall råvaran går upp 100 då kanske den här produktionskedjan måste höja den här priset med sig till 60 euro från 10 euro vilket gör att konsumentpriset för konsumenten som ska köpa den här blir helt out of whack. Men eh, Fed vill ju ha... Högre än 2% inflation. Alltså de vill ju ha ett genomsnitt som är två över 10-20 år. Så har det varit på 1 eller 0 i tio år. Och nu vill de ha 3-4 procent. Så de, de välkomnar ju högre priser på egentligen allt, så, så just som det ser ut nu. Idag så det finns ju ingenting hos Fed som säger att vi tänker höja räntan för att vi måste stoppa inflationen. Tvärtom så säger de att vi måste göra vad vi kan för att höja inflationen. Exakt. Jag funderar lite grann också på det här med... med okay, vi har, vad har det här med...? Tillväxt och eller inflation ska då tydligen påverka räntan. Och då måste man fråga sig, vad är räntan? Vem, vem är det som köper och säljer obligationer och bryr sig om vad räntan är och på vilket sätt är det egentligen som priser och tillväxt spelar någon roll för dem? Du är en stor pensionsfond. Du ska köpa statens obligationer, om vi bortser från Fed. Om inflationen är högre, då kan du välja att stoppa pengarna i vadå? Aktier, råvaror, guld... Riktiga råvaror. Rik, ja. grejer, hårda grejer. Ja, men de här stora pensionsfonderna de köper inte såna saker. Alltså de köper aktier eller räntor. Det är egentligen det enda de köper. Det här med råvaror och i och för sig fastigheter. Men råvaror är bara en hedgefondgrej. Alltså de stora pensionsfonderna de köper bara räntor och aktier. För Det är de stora tillgångslagen. Så, så när, när tillväxten eller inflationen ändras, så är det bara en fråga om hur mycket aktier ska vi ha, hur mycket obligationer ska vi ha? Förr i tiden, innan Fed började med de här liksom extrema åtgärderna som de håller på med nu, då, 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 då var det marknaden som bestämde. Det var en fråga om hur många vill låna, hur ivriga är de att låna och de som vill låna ut, hur mycket pengar har de att låna ut? Det fanns inga självklarheter förr och det finns ännu mindre självklarheter nu när Fed är inne och manipulerar hela räntekurvan. Fed kan trycka oändligt med pengar och de, de köper den, den, liksom den långa sidan av, av, av marknaden för att liksom, hålla nere den. Bara en sån sak, som äh, nu föll bland in ECB också. Att Grekland har lägre ränta än USA. Och det är helt, uh... mm. Vi alla vet att Grekland har gått i mer eller mindre konkurs, ungefär som Argentina och Venezuela. Liksom, så här, tio gånger på hundra år. Det är, bara så här, det, är det, de, det är det de gör. De betalar inte sina skulder. Ähm, ändå ändå så, är, så gör ECB att äh, men det springer. spelar vi, vi, vi är tillsammans. Alla ska med. Mm. Och det är också det som är lite konstigt. att Man alltid optimerar liksom i sista tiden. Om man kollar till exempel på corona så har man optimerat eh, hela sjukhusvågen eh, liksom i sista sekunden. Om man kollar till exempel England och Frankrike, de hade ett... Eh, centraliserat eh, baserat eh, sjukhussystem medan eh, USA har ett mer decentraliserat system som har gynnats mycket bättre än, än eh, England och Frankrike. Och Samma sak med, med oljan. till exempel att Nu liksom i sista sekunden när, när det kommer en jättestor... Eh, storm, eller vad man nu ska kalla det... Tsunami. Ja, tsunami. ...så skjuter de här priserna i höjd och man optimerar liksom i sista sekund. Samma sak med marknaden. att När räntor sticker i taket eller går i nättaket och andra grejer går liksom dåligt, inflationen boomar och alla råvarupriser går upp i taket då ska man optimera liksom i sista sekunden. Det var det som hände 2018 när- när Fed gick ut och sa att de skulle inte köpa massa asset programs-program. och massa grejer. Men sen 14 dagar senare så sänker de räntan och börjar köpa igen för att marknaden spyr. Samma sak 2020, där coronakraschen. Man går ut och säger att man inte ska sänka räntan. Men sen så lite senare så måste man göra det. Eller man tvingas. Så marknaden tvingar alltid Fed att sänka räntan och eh, göra de här återköpsprogrammen som bara är en, en dödsbral skulle jag säga. Nu är det så här. På Fed så jobbar de smartaste människorna i världen. De ligger så långt före kurvan att vi kan inte, liksom inte ens förstå hur långt före kurvan de ligger. Och Du säger att de eh, reagerar och de reagerar baklänges. De reagerar efteråt. Um, nu ska jag. Jag, jag. jag tror att du har rätt. Alltså det är ju så här, Fed ligger alltid efter kurvan. Och jag har också hört Janet Yellen, Yellen berätta hur, hur... Hon accepterar inga siffror som inte är tvättade, rensade, testade. Det vill säga att de ska vara tre år gamla innan hon tror på dem, så att de kan användas i hennes statistiska modeller. De ligger alltså alltid efter kurvan. Men Det finns en ganska bra förklaring för det. För Inflation och där grejer, de, det sker inte direkt, utan det kommer med tiden. Exempel, eller Min, min kompis och han driver ett barnvagnsföretag och han importerar grejer från Kina. Då då och i ja, vänta Kina. Här, smaka på det där. Min kompis driver ett barnvagnsföretag. Vad ja, var det för det? med det? Inget. Nej, men han, han, han driver ett barnvagnsföretag där han har en massa barnvagnar och där han importerar massa grejer från Kina. Alltså det är alla de här små produkterna, aluminium och alla de här materialkostnaderna. Och När han ser att lönerna i Kina höjs då får, får han en, en fördröjning på sin produktionskostnad i, i alla de här materialen. Och Det i sig påverkar sen cykeln i Europa, där han importerar varorna ifrån. De kommer från Kina, sen kommer de till Europa och sen kommer de till han. Så Det är säkert en två till tre kvartals fördröjning på hans kostnader. Vilket... Ja, det är en ganska, ganska bra förklaring varför man alltid är lite sen på inflation och varför det blir den här paniken. Men och... ska inte Fed kunna vara smartare än så? De borde ju kunna veta att de är efter kurvan och därför lägga sig på kurvan. Ja, Jag, jag, jag förstår inte här. Jag tycker att det, det är helt sjukt. Men, men det har att göra med den här tvättningen av data. Att de, de accepterar inte data förrän den är reviderad, reviderad igen, tvättad, godkänd och det tar tid. Eh, så de vill att datan ska vara, på samma, eh, den ska vara behandlad på samma sätt som all annan data. Och de vill ju inte att all annan data ska vara sämre än vad den kan vara och all annan data blir det bästa den kan vara efter att den är tvättad och behandlad. Och Det betyder att all ny data är ifrågasatt tills dess att den är tre år gammal och behandlad och tvättad. Det är det som är Feds hela problem. De som jobbar där är akademiker. Det finns ju ingen där som är, alltså har jobbat liksom som företagare. Det är precis som svenska politiker. som... Uh, um, de, de uh, efter att man haft sin politik, politikerkarriär, det är då de börjar prata om att ja, man kanske ska starta företag eller gå en, gå en, gå en kurs en i, i, i företagande. Ja, och sen problemet också med alla politiker är också att de tänker så kortsiktigt för man vill alltid gynna ekonomin så den gagnas. Med, medan Ifall man skulle höja räntan och alla de här grejerna, så skulle ju allt, allting krascha. Eh, och därför så, så tänker man så väldigt kortsiktigt. För Du kick, eh, kickar ju den här can down the road hela vägen ner vilket gör att det bara blir värre och värre. Och värre. Om man ska vara lite praktisk nu, då. Vad leder det här oss till? Um, vi, vi ser tioåringen. Ja. Den har accelererat ganska rejält här på sistone. Jag tror att det är till trots av Feds vilja och försök, så att, man liksom, så att, så att, att den har fått gå upp så här mycket, det är en signal. Ja, det är, och Speciellt inte bara tioåringen, men alla råvarupriser. Jag menar, kolla corn, cattle, eh, cotton... Eh, corn, cattle, cotton. Alla de här grejerna. Det, det boomar som... Jag vet inte vad. Det går ner taket Och Om, om inte det ger dig en, en varning, eller till exempel oljan som går också i taket... Det är svårt att ha inflation utan att oljepriser går i taket. Då Vet inte vad det är som ska varna Fed att det här, det här kommer bli en, en tråkig historia? Jag tror vi hade en tråd här innan om just-in-time-data. Det här med att man, man, man reagerar bara i sista stund. Det handlar framförallt om myndigheter som... Fed de höjer och sänker räntan helt feltajmat. Precis, precis på slutet. men Nu höjer vi räntan för att vi, vi ser liksom att det här, går, det här går lite för snabbt. Och, och, och Då vet marknaden redan att nej, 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 det är nu man ska sänka, egentligen. Och Sen tvingas de sänka snabbt därefter. Och sänka hela vägen ner. Ja, och, och nu är vi någonstans där... Ja, men det, här, det är lite så här post-covid acceleration. Vi har, och vad det du sa, BNP? 5%. procent. Men ifall BNP ska vara 5 då ska ju räntan upp eh, i nättaket i så fall. Ja, men de sitter där med sina modeller och kanske antagligen höjer med 25 punkter också. Plötsligt. Ja, då, då blir det... och Det är det man räknar på. Eh, för att, att det var 2022, sista kvartalet. där. Men de vet ju inte om att 2022... Då är jämförelsedata 2021. Då, är det, då står vi på minus 1 Vad ska de sänka då? Fast vi vet idag att ni ska sänka våren 2022. Ja, det... för att de, är, de, är, de kan ju inte berätta det här. För jag, jag förstår inte liksom exakt hur, hur deras beslutsprocess går till. Men Problemet är att de kan inte berätta, för Ifall de berättar sanningen, så kommer marknaden krascha. Jag menar ifall de måste säga att vi måste höja räntan Och ifall, eh, som det är i det här fallet, att allting är baserat på låga räntor. Aktier är ju baserat på att räntan är låg. Och ifall räntan är, är högre, då blir ju aktier helt plötsligt dyra. Men grejen är att de skulle ju egentligen höja räntan nu, om de lydde sig själva. Det är 5 BNP. Och så ska de egentligen sänka räntan våren 2022. För Då, då har de tuffa jämförelsedata. Ja, Egentligen så ja, borde det vara så. Egentligen. Um, och det här vet de om, så därför borde de göra tvärtom nu. Ja, men Det, det går inte, för ifall de skulle göra det, då, då skulle som sagt marknaden krascha. Och det, det är det vi ser nu i i alla i, i obligationsmarknaden. Att bonds kraschar ju, men ECB och Fed går ändå ut och säger att ja, men vi kommer köpa hur mycket bonds som helst. Men ändå så är det en likviditetskrasch. Det är det som är det läskiga. Och det är det folk inte ser. Nu är du extremt kortsiktig. Du, um Oh, så här, man ger dig ett finger, så tar du ett lår. Du glömmer imorgon morgon vad du gjorde igår eh, <laughs> så, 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 så hur tänker du om placeringar? Vad är dina favoritgrejer idag Som det ser ut just nu skulle, koppar, nickel, ja, silver, guld? Jag, jag, jag skulle inte säga guld. att Guld påverkar ganska mycket av den här ränt, ränteeffekten. Så jag skulle nog säga koppar och nickel. Om man kollar vanliga bilar gentemot elbilar så har elbilar jag tror det är tre gånger mer koppar i sig än vad en vanlig bil har. 3x. 3x. Så Därför tror jag att royaltybolag som inte har någon slags risk, utan de har nästan inga skulder utan de tar ju bara risker genom att köpa olika royalties så tror jag att de är definitivt vinnarna i det här slaget. Alltså Royaltybolag kan ju faktiskt också ha skulder för att finansiera köpen av de här kontrakten. Ja, men det är, det är väldigt sällan att royaltybolag har skulder. Oftast är det miners som har de här stora skulderna eh, vilket gör att du får, eh, du får ju samma leverage, men inte samma risk. Vad eh, pratar vi för bolag här? E e Ops. Jag vill bara påpeka här att alla investeringar är förknippade med risk. och Vi tar ingen som helst ansvar för några, några som helst beslut som du eventuellt tar. Kontakta en certifierad rådgivare. Men med allt detta sagt, vad tittar du på för bolag i gruvsektorn? Det är väl egentligen bara ett, och det är Novaair, eh, om man ska förhålla sig till... R är nipp. Nickel. En nickel, och koppar då. nickel och koppar. Men uh, den, uh, alltså den, den är trög. Den rör sig inte. Fem, fem, så är det fem. Ja, den laggar väl lite. Den har väl någon slags beta till index. Men jag tror generellt sett när koppar sticker och vilket, eh, om man kollar forecast på alla de här stora bankerna så tror de att det ska upp i nättaket. Men om man ska dra, dra ihop allt det här till någon slags kontenta det är att Fed ljuger. De kommer inte gå ut och säga att inflationen är skyhög. Men det ser vi alla eftersom att vi kan kolla på alla råvarupriser. Och så kan vi göra en beräkning själva. att Det här är inte bra. oljan... Stå på nivåer som det egentligen inte borde vara. Ifall oljan är hög så betyder det att produktionskostnader för allting i ekonomin kommer påverkas av det. Samma sak med socker, cotton, korn, Alla de här grejerna de kommer påverka ekonomin. Och Om du badar upp ett vanligt chart på det här, så ser du att alla råvarupriser de står i nättaket. och det, kommer, det går inte att bortse det här. Det kommer få en påverkan. Ja, och eh, min slutsats är väl egentligen bara att återigen det vi har framför oss är sekulär inflation. Stigande priser på allting som är äkta. Och din uppgift är att försöka skydda dig mot den här prisstegringen som beror på att det finns massa gratispengar. Och då har du lyssnat på Anti... Har lyssnat på Antiloop Podcast som produceras i samarbete med Vexatom Media. Ingenting som du har hört i det här avsnittet har varit någon form av rekommendation och alla placeringar är förknippade med risken att förlora hela eller delar av ditt kapital. Glöm inte att prenumerera i din podcastapp och lämna gärna en recension så hjälper du oss nå ut till fler lyssnare. Mer information om Antiloop hittar du på antilophedge.com. Där får du även tillgång till Antiloops senaste memos.